Vi står här med Thomas Östros utanför kammaren i riksdagen. Ni kommer snart att presentera er vår motion. Kan du avslöja något om innehållet? Ja, det gör jag gärna. Vi lägger en vårmotion som investerar på några väldigt strategiska och viktiga områden. Inte minst handlar det om utbildning. Jag tycker regeringen är utbildningsfientlig i sin politik. Och vi vill bjuda in näringslivet för att satsa på de utbildningar som verkligen behövs på arbetsmarknaden. Nu när arbetslösheten börjar öka, som regeringen säger. Vi har kunnat läsa i media om oroväckande signaler i ekonomin. Hur ser Socialdemokraterna på läget? Det verkar ju som att regeringens prognoser visar på att arbetslösheten börjar öka och att långtidsarbetslösheten biter sig fast. Och det bekymrar mig mycket. Och det beror på att de inte har investerat alls i de människor som står långt utanför arbetsmarknaden. Och vi vill att unga människor som inte har en färdig gymnasieutbildning till exempel, de ska få en ny chans att komma tillbaka. Nu när företagen dessutom vill ha arbetskraft, annars riskerar vi att hamna i ett svårt läge. Den borgerliga regeringen har fått kritik för att inte göra något nu när det finns en del dystra rapporter. Vad tror du är orsaken till att det är så ont om förslag från just deras sida? Jag tror att det beror på att de håller på och kämpar internt i regeringen. De kommer inte överens om vad de vill för någonting. Och under tiden så blir 2008 ett förlorat år. Vi vill investera dels i att se till att de arbetslösa får chansen att få ett arbete. Inte minst de unga. Men sen vill vi också investera i välfärden. Jag tror förskolan kommer att bli en väldigt viktig fråga framöver. Att våra barn har det bra i förskolan, det är jätteviktigt. Vad krävs då slutligen för att vända den negativa trenden vi sett det senaste året? Jag tror att det behövs investeringar som visar framtidstro. I forskning, i kunskap, i de viktigaste delarna av välfärden. Det är så man kan vända en ekonomi. Och när människor börjar känna lite pessimism om framtiden, då behövs det ett politiskt parti som visar att det finns en väg framåt. Och det tycker jag vi visar väldigt bra med vår motionen.